Ja, man saknar ord. Ett objekt kan ibland bringa glädje. Jag har i och för sig inte kollat vad som är i den än. Men så gör man ju inte på julafton. Man är glad över de presenter man får. Ja, ska vi se då hur svårt det kan vara att veta vart den här väskan ska vara. Jag tycker det är ganska uppenbart, ja. Vi har flyttat in igen i samma rum som förut. Vi har till och med fått behålla våra tomma flaskor och oäten yoghurt. Och utanför kör bilarna förbi. Som om ingenting har hänt. Som om ingenting hade hänt.